Välkomna till dagens vlogg. Även idag står jag här framför min Saab 9-3. Jag tänkte kolla på servoröret. Jag har kollat på ritningar på nätet. Och det ska gå att dela på röret så jag slipper byta hela vägen då. Eftersom det är slangen som är sprucken. Vi ska ta och komma till det alldeles strax. Men jag har börjat även att lossa alla hjul så att jag kan hissa upp den och börja kolla bromsar sen efteråt. Men först och främst så tänkte jag kolla servoröret då. Om det går att få lös så att man kan trycka dit eller få påpressat en ny slang då. Och verkligen se så att det är slangen. Men jag tror att det såg ut som att det sprutar från slangen. Så vi tar en kik i motorutrymmet och ser vad vi behöver lossa för att kunna komma åt den här slang eller rörkopplingen då. Slangen som läcker då är den där. Den. Den läcker där i mitten någonstans. Och den går då att lossa, som jag sa, här uppe vid säkringsboxen. Och sen så går den att lossa under batteriet här någonstans. Så jag tänker att vi börjar med att plocka lös batteriet. Och så får vi se vart det kommer sen. Jag tror även att vi får lossa på batteriplattan som jag sa förut då. Jag ser även att anslutningarna här till batteriet är rätt skitiga. Så jag tänkte rengöra dem samtidigt också. Så du får bästa möjliga anläggningsyta. Bort med dem och bort med batteriet. Och här under har vi två stycken bult. Ska vi kan få någon bra närbild på dem. Där har vi en. Och där har vi en. Och sen har vi en annan här då som kanske håller fast den. Men vi kommer testa. Det är storlek 10 på mejseln. Så jag går och hämtar en sådan. Och så lossar vi dem. Jag kommer även spruta på lite VD40 och låta det dra en stund innan jag försöker lossa på skruven. Gör det lite lättare i alla fall kanske. Så får det ligga och dra där en stund. Och medan jag gör det då, eller medan jag väntar det, så kan jag ju faktiskt rengöra de här anslutningarna. Då tänkte jag ta BrakeLean och borsta bort lite smuts och sådär. Nu hade jag inte så mycket BrakeLean kvar, men det kanske räcker en stund. Och för att få bort det här. Lite smuts i alla fall. Gjorde inte så mycket, men det blir alltid rent och fräscht i alla fall. Passade även på att rengöra batteriets poler då. För det är också en bra sak att rengöra. Men nu tror jag att de här bultarna har fått gotta in sig i VD40. Så nu tänkte jag att vi testar och lossar dem i alla fall. Den lossade lätt som tur var. Tack. Och då testar vi den andra så vi inte blir allt för glada. Den lossade också lätt. Vi ser om det bara är de två. Det kanske är det. Så kan det kanske vara den här också. Den har du nog också fast. Japp, nummer 13. Nu ska jag då kunna få loss batteriplattan här så får vi se om det är något bättre åtkomst till det röret härifrån. Då vill jag bara lyfta upp den här. Nu sitter den visst passspänd i den också. Så vi tar och klipper lös den. Det gav oss inte så mycket mer plats som jag hade hoppats på. Och den här plattan går ju inte att få lös för den är ju svetsad i här. Nitad i alla fall. Men jag ska se om jag kan hitta kopplingen där de sitter ihop så får vi se hur detta går. Eftersom den här satt lite i vägen för vart röret fortsatt går. Det går hit och så går det under. Men vart det tar vägen sen ser jag inte riktigt utan att spela in med kameran då, eller filma med telefon. Så jag tänker jag ser igenom till golvet så jag kör upp bilen på lyften och kollar underifrån. Så nu var den i topp. Nu tänkte jag då köra premiär. I alla fall inför er. Jag har använt den lite innan. Men för att kunna se någonting under så jag köpte en lampa. Här ser jag faktiskt vart röret går och jag ser kopplingen. Jag tänkte jag ska försöka ta och visa er med kameran vart ni kan lossa det här röret om ni skulle behöva göra detta själva. Nu kikar vi då underifrån bilen här. Jag ska se om jag kan lysa upp åt er också. Så man kan få in lite ljus. Bak här sitter kopplingen i alla fall. Och så går röret upp runt här, runt batteriplåten där och så går det upp till behållaren.
Men jag tänkte att jag ska lossa här och försöka bända ur röret. Det ser ganska svårt ut. Man får ju nog hålla koll på vart röret har suttit sedan innan. Så jag tänker att jag försöker skruva lös röret så ser vi hur det går. På det sättet då kan man då lossa servoröret med hjälp av en skiftnyckel som håller emot och sen en 16-nyckel på den övre muttern. Så nu ska vi sänka ner bilen igen och lossa på röret på ovansidan. Här bak då sitter kopplingen som jag vill ha lös och det sitter även fast lite slanghållare så här lite varstans. Den bröt vi lös. Oj, den höll bara. Nej, den gick sönder. Ja, skitsam. Vi tar bort den i alla fall. Men den här slangen vill vi ha bort. Jag vet inte vilken storlek det är på den, men jag skulle tro 19 eller någonting. 22-nyckel var det till den anslutningen där. Så nu ska vi se hur detta går att lossa den här utan att bryta sönder allt som är. Och så blir det mothåll med en 16 då kanske. Satt en mutter på baksidan som inte jag såg. Det var nämligen en 17. Så har vi en 17 till en mindre bakre mutter. Så vi ska ha mothåll och 22 på den större. Och där fick vi löst det. Vi ser hur lätt det här går. Det kan jag göra för hand i alla fall. Och nu är den lös. Så nu ska det bara vara att rycka ur slangen här då. Och nu ska jag visa er här. Här har vi ett hål i slangen. Där det har läckt ut här uppe. Så får vi se hur det här kan lösas på bästa sätt. Det var det här som var den trixigaste biten att få lös röret härifrån. Det kan vara så att man behöver lossa den här för att kunna få lite plats. Ser ut att vara nummer 10 på den här behållaren. Här ser jag då röret och slangen. Hur man ska få lös det här på bästa sätt. Jag vet inte om de håller fast varandra här under också. Jag ska i alla fall ta och höja upp den här och försöka lirka loss det. Men nu vet ni vart man lossar i alla fall så kan jag beskriva sen om jag får lös det. Nu står jag här med röret och slangen lös. Jag fick lossa på lite saker innan det gick och röra om allting då. Men jag tänkte väl beskriva lite grann hur jag gjorde. Jag skruvade lös behållaren till servooljan. Jag skruvade lös ABS-enheten. Och sen skruvade jag av en plåt till batterikablarna. Men jag tänkte att jag kan visa det också så ni förstår bättre. Och se lite hur det ser ut här då. Den sätter vi på. Den störde mig. Först då lossar jag ju behållaren från sitt fäste. Så jag kunde få lite styrning på slangen här då. ABS-enheten, den här svarta, den lossar jag. För att kunna bryta på, vända på slangen lite mer då. Den sitter med Torx i alla fall, ska se vilken storlek. Storlek ja, T15. Med 6 stycken, 3 på var sida. En över, en i mitten, en under. Lossar kontakten till ABS-enheten. Det finns en under också men jag behövde inte lossa på den. Sen hade vi en plåt här. För det var på det här sättet som jag fick runt röret. Bakom den. Det satt en hållare för slangarna och rören under här. Så där fick jag bryta loss slangen. Kunde lossa den här plattan. Få bort den lite grann och kunna bända röret utanför den här kanten då. Och sen vika upp det här. Och det är såklart lättare att vika en slang än ett rör. Så här gick jag med röret upp, bände upp så fick jag dra slangen under allting här då. Men så fick jag löst det. Nu blir det väl lika roligt att få tillbaka det på nytt sen igen. Men det blir en annan historia i alla fall. Det här tänkte jag då lämna in och se om de kan pressa på en ny kabel eller slang. Eller liknande om man kan fixa det på något sätt. För det var den som var trasig som läckte servolja då. Och eftersom jag inte kan göra någonting mer nu. Då jag ska lämna. Nu är det några dagar senare här. Från att jag grejade med 9-3. Jag skulle ju få en ny servoslang. Så jag fixade det precis dagen efter. Kopplingar så jag var ju tvungen att kapa rören. Och sätta på koppling och sätta på en slang emellan. Det har jag nu gjort. Jag kommer visa er nu hur jag har gått tillväga. Här då. Jag har kapat röret där uppe och monterat på en koppling. Som sen går till en slang. Nu var den här slangen kanske lite lång. Men jag tror det kommer funka ändå. Och så går det ner till en koppling där nere då. Så det var ganska lätt att
återmontera allting eftersom jag kunde dela på slangen och röret som jag inte kunde i början då. Då var det en enda lång grej som man fick trä omkring då. Så det här funkar väldigt smidigt. Nu ska jag bara fylla på servo och servoolja. Det har jag ingen tyvärr just nu. Men efter att det är fixat så är nästan det enda jag ska göra på den här att byta olja och spänna, justera handbromsen då. Bytt servo, slang där då. Kollat bromsar på den här sidan som jag har upp dem. Det är på höger sida som handbromsen tar i lite grann. Så jag ska kika lite hur det ser ut i mittkonsolen där man kan justera på någon skruv. Det går i alla fall på 9,5. Men vi får se hur det är på den här helt enkelt. Men det kommer i nästa video. Så prenumerera för att se det nästa gång. Så ha det bra tills dess. Hejdå!